Hallå där hemma i stugorna, jag heter Johan och jobbar på Inet. Idag står jag här med en ny mus ifrån Logitech. Det här är Logitech G Pro Wireless som är en del av deras nya e-sportssatsning. Den här är utvecklad tillsammans med e-sportare för att hitta den här rätta känslan i musen. Vi tänkte ta och gå igenom denna nu och ja, det är bara för er att hänga med. Kikar vi på vad som ingår i paketet så har vi ju några legobitar här, eller så är det ersättningsknappar. Det är nämligen så att man kan byta ut knapparna på sidorna, toppen upp. Sedan så har vi vår trådlösa adapter, kan ta loss den här. Det här är en Lightspeed-adapter och det är lika med att den kör på 2,4 GHz bandet på en unik frekvens och ger 1 millisekund responstid. Den här adaptern går att sätta på den medföljande laddkabeln som är ungefär 2 meter lång så att man kan komma åt och få sin Lightspeed-adapter så nära musen som möjligt om man vill ha det. Så det är bara att plocka loss den igen när man ska ladda musen. Själva kabeln är gummikotad och är väldigt lätt och fin så man kommer nog kunna gamea med den utan problem och den är cirka 2 meter lång. Hoppar vi över till själva musen så ser vi att det är en ambidextriös mus, alltså att den är gjord både för höger och för vänsterhänta. De här knapparna, vi har alltså sammanlagt 7 stycken på denna. Vi har 2 här på högersidan, 2 på vänstersidan, höger-vänsterklick och en i scrollhjulet. Själva formen är en ganska klassisk Logitech-form. Man kan likna den lite vid en G403, bara att istället för att vara högeranpassad, alltså att den växer ut lite mer på högersidan, så är den här, kan man säga, som 2 G403s vänstersidor spegelvända. Så man har liten ingröpning på varje sida. Som i alla senaste Logitech-möss så har vi en väldigt matt och tålig gummibeläggning på mössen. Det är bra grepp och är väldigt bra på att inte plocka upp fingeravtryck. Det är nästan fingeravtrycksavvisande. Jag blir lite sur när jag ska försöka sno kollegornas fingeravtryck för att göra brott. Och så kan man inte använda den här musen för att sno dem. Så det är tummen ner på det, men för allt annat användningsområde är det väldigt bra. Det här är en ganska låg och kompakt mus, lite avlång nästan. Men för att demonstrera det tänkte jag lyfta in 2 andra härligheter. Här till vänster så har vi G305 som är än mer kompakt och den har sin högsta punkt lite längre bak. Här har vi den i mitten. Och så har vi G703 som är en ganska stor mus som är väldigt hög. På G703 så har vi bulan lite längre ut till vänster så att den lägger sig in i handflatan här. Medan de andra 2 är mer neutrala. Så jag skulle säga att du som har claw grip skulle nog föredra 2 av de här. Och du som lägger hela handflatan på hade nog tyckt bäst om denna. Men nya Pro Wireless har en väldigt stor fördel gentemot de här 2. Det är att den bara väger 80 gram. Det här är en extremt lätt mus och det är extra imponerande med tanke på att den även har ett batteri i sig. Så är du ute efter något riktigt lätt som specifikt e-sportare tycker om för att man har extrem kontroll och man blir inte trött i handen eller någonting, så är den här oerhört imponerande. Precis som G703 så har vi RGB på den här musen. Det är LightSync RGB som du alltså kan ställa in i Logitech Gaming Software och till exempel synka med spel och musik. Men det här är den enda lampan den har. Detta är ju för att spara på batteri. Det är ett litet batteri i den här. Kör vi med ljuset på så får vi upp till 48 timmar. Kör vi med ljuset av så är det upp till 60 timmar. Men vi har faktiskt några ytterligare lampor på som är dolda under den här beläggningen. Det är här så har vi 3 stycken lampor och det är för DPI-indikatorn. DPI-knappen sitter på undersidan, men klickar vi på den så ser vi vilken nivå vi är på. Så vi har 5 olika nivåer här. Och jag tycker det här är en väldigt snygg detalj, att man har gömt den på det här sättet och bara ser den när den väl används. Så stor tumme på det. Nackdelen med att ha DP-knappen här på undersidan, det är att du inte kan använda den som sniper-knapp om du brukar göra det. Däremot så har du ju de här 2 ytterligare knapparna som om du är högerhänt till exempel och kan använda någon av dem för det istället. Alla knappar går att programmera hur man vill och vi har även inbyggt minne så att du inte behöver göra det genom mjukvara ifall du byter dator. Och de här små legobitarna vi pratade om tidigare är faktiskt inga riktiga knappar utan det är ersättningspluggar för knapparna. För dig som inte vill ha till exempel aktiva knappar på vänster eller högersida. Spelar du med högerhänt så kanske du vill ta bort dem på högersidan så att inte lillfingret och ringfingret kommer åt. Och de här är magnetiska så det är bara att dra loss dem och ersätta dem rakt av. Kikar vi på undersidan däremot så ser vi att vi inte har den här matta plasten. Det är väl bra det så att man inte får grepp på undersidan. Och för att vi absolut inte får något bra grepp på undersidan så har vi även gått om glidskenor. Både här uppe och 3 här nere. Sedan så har vi en sensor här i mitten. Det här är samma sensor som vi har i G305 och det är nya Hero-sensorn. Väldigt högpresterande sensor som framförallt är väldigt batterisnål.
Vilket gör att vi då kan få en sån här extremt lätt mus som samtidigt behålla väldigt hög prestanda. Till höger här så har vi av- och på-knappen. Blå är för på och röd är för av. Bara så ni är medvetna om det. Och här borta så har vi vår DP-knapp. Här nere så har vi en liten bricka. Det här är samma typ av bricka som vi hittar på G703 och det är en utbytningsbar bricka som man kan byta ut till att ha en powerplay istället. Så jag bara snabbt hämtar G703 så kan jag bara visa hur en sån ser ut. Powerplay-brickan ser så här ut och innebär ett par extra gram, men framförallt att man kan ha trådlös laddning med deras Powerplay-musmatta. Så ut efter en sån lösning så har vi det här. Och nej, den kommer inte sticka ut så här. Jag satte den bara så för att visa. Värt att notera är att vi här under även har lite plats för denna. För dig som är ute och reser mycket och som vill plocka med dig din trådlösa mus men inte har den inkopplad i datorn så är ju det här ett väldigt välkommet tillskott. Och det är bara att slida ner den som sådan. Och sist men inte minst så sätter man laddkabeln här i fronten så att man kan fortsätta använda musen medan man laddar. Vilket kan man tänka sig är en bra idé. Och det var det. Det här är nya G Pro Wireless. Extremt lätt, högpresterande, för vikten en extremt bra batteritid och är väldigt trevlig att använda. Och vill du ha en sån här mus alldeles för dig själv så hittar du den nere i beskrivningen. Och vill du se fler genomgångar av nya heta produkter så är det bara att följa oss här på YouTube eller Facebook så ses vi i nästa video. Hej då!